Så där, varmt välkommen till Vinkoll och Meningen med vinet och speciellt till dig, Felix G. Åberg. Välkommen! Stort tack! Stor glädje att få vara med. Ja, det är jättekul att ha dig här och kul att se dig och jättespännande att ha en svensk vinmakare med oss här. Det är inte så himla ofta, så extra kul för det. Berätta, finns ju inte så många av oss. Nej, det gör inte det. Berätta, var någonstans är du? Jag befinner mig just nu på Kullabergs vingård ute på Kullahalvön i nordvästra Skåne. Det är här det händer. Hälften av all svensk vinodling är i nordvästra Skåne. Hälften av all vinodling. Hur mycket vin görs i Sverige då förresten? Vet du det? Ja, det är väldigt lite och det varierar ju lite beroende på vilka siffror man tittar på. Men 100-150 hektar om man tar i verkligen. Och så finns det en 20 stycken nämnvärda spelare som är intresserade av att flytta den här industrin framåt. Kul, och det är därför du är här också, för på fredag den 21 juli, mitt i sommaren, mitt i juli, så kommer ett av era viner i det tillfälliga sortimentet på Systembolaget. Och det är det vinet du har framför dig som heter kort och gott K. Ja, och det leker ju lite med andra liknande viner som heter i grek eller R eller ett S. Och då tänkte vi i all ödmjukhet att K, det passar nog perfekt. Så detta är ett torrt botrytiserat vin. Och för den som inte vet vad botrytiserat innebär, vad betyder det då? Det är en typ av ädelröta. Det är botrytis cinerea som angriper druvan. Och i 95% av fallen så blir det dåligt, men i 5% av fallen när det angriper fullmogna druvor så ökar det chansen att det gör något fantastiskt och något underbart gott. Då blir liksom druvan koncentrerad, och blir rundare och mjukare och fylligare och så uppstår även en liten annan typ av aromatik. Så precis som ädelost så finns det även ädelvin och detta är ett ädelt vin. Spännande. Och jag tror om jag har förstått rätt då, fredag den 21 klockan 10.00 prick, då kommer det 500 sådana här flaskor. Så det gäller att vara snabb, eller hur? Ja, det är tanken. Det är ett litet släpp. Det är inte så lätt att göra så många flaskor. Och Systembolaget fick därför en pall av detta. Ja, men det är vi ju jätteglada för, så att fler får prova det här. Men om man tar vinet då, Solaris heter druvan som så ofta i Sverige här. Och kan inte du berätta lite för mig om det går att göra det kort? Jag är så intresserad av det här med PV. Vad innebär det att en PV-druva? PV är de här nya moderna sorterna som är svampresistenta. För att för ungefär en... lite mer än 100 år sedan så kom det lite olika sjukdomar in i vinvärlden på grund av globaliseringen. Mm. Och ja, då är det var äkta och falsk mjöldagg. Oh, det kom en liten flyga här som smög sig på. Äkta och falsk mjöldagg kom in i vinvärlden. Och då började man bespruta väldigt mycket. Mm. Men det är ju dyrt och det är kanske inte bra för miljön och det kostar pengar och... ja, så varken socialt, hållbart, ekonomiskt så vill man göra det. Så då börjar man kossa olika sorter. Och det tar 20 år att ta fram en ny sort. Mm. Så på 60, 70, 80 och 90-talet kommer PIV generation 1, 2 och 3. Och det står för Pilsvidderstandsväg. De växer och beter sig som de gamla goda druvorna. Ute i fält. Med enda skillnaden att de är svampresistenta. Och sen så smakar de också som de gamla goda druvorna. Så... enda skillnaden är att de är resistenta mot svampsjukdomar. Det är mer hållbart, ekonomiskt, miljömässigt och socialt. Så, det låter bara som att det är fördelar då helt enkelt. Ja, det är tennis utan nät. Det är en iPhone 14 istället för en 3310. Mm. Absolut. Så det... tennis utan nät, det var en bra... det får man fundera lite på. Det gör det hela mycket lättare. Alltså, ja. Det 15 gånger mindre med traktorn jämfört med en konventionell vingård och 20 gånger färre alltså jämfört med en ekologisk vingård i Sverige då med PV-sorter. Så... det låter väldigt vettigt. Och här då, det är 100% Solaris. Jag har en liten bild här. Och berätta då, hur gjorde du det här vinet då?
Jo, Solaris har en viss benägenhet. Jag sa att de är resistenta, de är dock inte immuna. Och när druvan blir väldigt söt och på senhösten när det blir lite fuktigt, för det är ju nära havet, då finns det en viss chans att den här botryta cinerea kom. Och det gjorde den 2018 och 2021, då andra gången. Och då kan man ta vara på detta och det lyckades vi. Mina medarbetare grät och trodde att jag var galen som lät dessa vackra druvorna förgå. De var helt underbara. Men, och sen så får de det här mögelangreppet där de ser förjävlig ut. Men vi plockade in dem i rättan tid. Det är nämligen så att de andra ska få ett sekundärbefall. Så det handlar om att tajma detta perfekt. Annars så riskerar man att man får penicillinium och liknande på som gör att det skulle smaka bittert och äckligt. Och det vill vi inte ha, utan vi vill ha ädelröta i detta fallet. Och det lyckades vi tajma. Och sen så har vi jäste på ståltank och på ekfat. Och det är då nya franska fat från AFC. Jag har ju gjort faten för världens bästa Sauvignon Blanc nu ett par år i rad. Och i all vår ödmjukhet så tänkte vi att det är tillräckligt bra för oss. Bra Framförallt tänkt, då bra tänkt. Solarisen är ju väldigt lik en Sauvignon Blanc i vissa fall. Det är väl en liten kusin, kan man säga så? Ja, en liten kusin. Så den har inte metoxipyrazinerna. Den har inte det här brännässla, paprika, tomatblad som man skulle hitta i nyzeeländsk variant. Men den har det blommiga och den har det exotiska. Och den har även benägenheten att få botrytis. Sen så är Solaris också väldigt sockerbildande. Bara för att ge en liten shoutout till exempel Klagshamn vingård så har ju de lyckats odla Solaris som har då fått 17 volymprocent, alltså i naturligt socker. Det är mycket. Det är mycket. Ja, så den är väldigt sockerbildande. Så det, ja, man kan knappt odla den utomlands om jag säger så. Den är inte så bra i varken Italien eller Schweiz eller liknande. Det blir bara väldigt tunga, något platta predikatsviner. Men här i Sverige, eftersom vi har det lite mildare, så har vi syran kvar och vi får ner alkoholen något och så blir det väldigt harmoniskt och balanserat och roligt. Och det är det vi Spännande. har. Ja, du har ju förmånen att ha ett stort tjusigt glas framför dig där. Skulle du rekommendera ett sånt här större glas, en större kupa till det här, eller? Man får göra lite som man vill, men en stor kupa är oftast en stor fördel. Inte alltid. Jag ville pröva detta idag. Man kunde haft ett litet mindre glas också om man velat. Så Ja, men man testa. behövde. Ta oss igenom lite doft och smak här då, så vi får höra vad du tycker och tänker. Jo, det här doftar ananas och det doftar torkad frukt, alltså torkad persika, torkade aprikoser. Så det är mycket stenfrukt och sen så har det en trevlig kryddighet ovanpå som liksom ger vinet en värme i det hela. Och högst ovanpå är det små vita blommor. Ja, det är väldigt flöttigt. Så det är ett spektra från kryddigt blommigt till torkad frukt och stenfrukt. Så landar man någonstans i detta djupa, det är lite så här batonage, det här lite brödigt på ett sätt och det finns en rostarom på grund av faten. Stor komplexitet, mångfacetterat på näsan. Det doftar som ett sötvin. Men jag vet att det inte är ett sötvin, så det är ganska kul. Men jag ska fast smaka lite så här också. Ja, men gör det. Det låter väldigt inbjudande på doften här. Stort, fylligt, runt. Fyller hela munnen, upp i kinderna. Mjuk, tunn hinna lägger sig överallt. Det här är ett roligt vin. Det är torrt, lång eftersmak. Balanserad syra, vuxen kärva, någonting som stannar kvar och jobbar lite med kropp och själ. Det här är ett underbart vin. Det är faktiskt så att jag som vinmakare är glad om jag får göra en årgång till av detta i hela mitt liv. Ja, Så det. verkligen inte varje år då, som du var inne på här. Men du, Nej, 600, förlåt. ja,
Alltså jag vill, vanligtvis brukar jag alltid säga att alla viner som jag har gjort hittills är det sämsta jag någonsin har gjort. Jag är 34 år och det är en ung vingård här och vi har precis börjat, vi har precis byggt färdigt vår källare, så allt det vi har börjat göra är liksom, ja, det kan bara bli bättre. Om jag säger så. Men det här är ett vackert, roligt vin. Det funkar bra till kaviar, det funkar bra till löjrom, det funkar bra till foie gras, till olika ostar. Underbart, alltså. Ja, man blir verkligen minst sagt väldigt sugen på att prova. Jag tycker det är väldigt kul det namnet, att det bara heter K. När man då går in på Systembolaget digitalt eller om man går in i butik då, men då får man ju, kan man också söka på nummer 93009. K provade jag att söka på här. Man får upp lite många artiklar på ordet bara K i Systembolagets sökfält. Och man kan Men bara söka på, man kan söka på Kullabergs också, så jag ser tänkte man. säga det, får man ju fram hela portföljen som inte bara är vin utan också cider som är kul att spana in där. Ja. Det sista jag tänkte fråga om just det här vinet, eller det finns ju massa frågor om, men när det kommer till lagringsbarhet och sådär, vad tänker du då? För att jag Det här känner är att gjort det här är lämpligt. efter konstens alla regler. Så det är batonage i ekfaten, det är filtrerat, det är svavlat, det är stabiliserat och liksom, vi har världens bästa kork. Kostar 11 spänn styck där varje enskilt kork är överprövad att den inte har något TCA. Köper vi från Portugal. Det är en bra flaska. Det här kan man lagra utan problem i 20 år. Det är enda problematiken är att det är så få flaskor och det är så gott. Så att göm det för den andra. Nej, jag vet inte. Drick det tillsammans. Och det berättar, man kan dricka det nu. Det är därför vi släpper det. Men man kan ligga på detta i 10 år. Utan problem. Den har ju syran och spänsten och aromatiken och alkoholen att hålla detta. Ja, ett spännande vin. Det känns jättekul att du är med här och pratar om just det här, just för att det är så speciellt i positiv bemärkelse. Superkul. Så att jag kommer nog stå längst fram i kön på fredag den 21 här och se till att få med mig några sådana här hem i alla fall. Gläder mig mycket, Marcus. Och det är väldigt roligt att få vara med här och berätta lite kort om detta. Stort tack. Du, Spännande. vi har ju faktiskt en liten teaser här också för den 23 augusti. Så Yes. kan man ju faktiskt kanske till och med prova det här vinet. Men om inte just det här så i alla fall fem, sex andra utav dina viner i en middag som vi tillsammans ordnar i Jönköping av alla ställen här i Sverige. Ska bli underbart, ska bli roligt att även personerna i Jönköping ska få lite gott att dricka och äta. Exakt, Wine då makes kommer du wine, veta. Eller hur? ja, Wine makes dinner där vi matchar våra viner mot massa god mat. Så att är man även i Jönköping får dricka och äta gott svenskt. Det tycker jag. In på använd Vinkollappen vet jag, för där ligger eventet och hitta boka en plats där i Jönköping den 23. Men redan nu den 21 då så gäller det att hänga på låset för K för 689 kronor. Jag kanske tjatar om det här numret då, men 93009 är artikelnumret som kan vara bra att ha till hands. Jag kanske ska bara nämna en grej lite om prissättningen och så. Vi jobbar efter Toyota-metoden. Så vi benchmarkar mot internationell kvalitet över hela världen och sen så sänker vi priset. Så varje gång ni köper ett vin från oss och öppnar upp det så kommer det vara mycket vin för pengarna. I promise you will be happy. Låter Skål! som ett väldigt bra löfte. Skål och ha en fortsatt härlig sommar och njut av sol och kommande skörd helt enkelt. Mycket jobb misstänker jag. Mycket jobb. Mycket Ja. glädje också. Ja, det ska det vara. Ta hand om dig Felix. Tack så Tack mycket för att Marcus. du gästade. Vi hörs. Ha det bra. Hej. Hej.